Volvo Säffle ledvagn 4019. Nobina 4019. En fin buss. Linje 91 mot Volvo köpcentrum. Den Volvo Säffle, äldre modell. Tillhör Nobina. Individ 4019 4019. Bakom ledet är ingen folk. Jag hoppas på en Volvo 8500 Säffle ledvagn eller Mercedes-Benz Citar ledvagn när jag åker tillbaka från Valbo in till Gävle. Ska ta en snabb video. Jag filmar lite hissar, men jag har projekt att filma lite bussar. Jag gillar ledvagn nummer 4, för jag tänkte på att vara äldre Säffle-bussar. Lika stort som med Scania Väst-bussarna som jag har fått. Slut på 4 minuter för räcka. I alla fall något. Den här har fått nya extra fixlack med nya upphottade korsarna som ni ser där. Så har det gått 4 minuter. Jag hoppas på fortsatt trevlig resa. Hej då.